One close. AVP mid. Stardust. One wood. Close to them. Yeah. One behind you? Stars behind you maybe? Okay. Take it. No. Yeah. Laying down some fire. I'm gonna fix this bomb now. Left. No! Nice! Yeah. Beautiful, bro. Let's go! Nice. Ta en AK med dig. Det finns du ligger en AK på det site. Hur står den? Vad fan är det? Det var en mag! Ska vi vinna, grabbar? Aktuellen, jag blinkar. Det är nära. Ja, mot lång liksom. Jag ser dem. Den här kan träffa honom. Jag tror rätt. Nej! Kuken! Du springer ner B-bottet, ja, hejdå. Gör det. Det är ju rätt bra om du lever nu, Lek. Ja, men jag, det, vad tror du att jag gör? Det hade varit bra om du också levde, har du tänkt på det då? Kast. Nej, så då. Oj då. Du fastnar i luften. Jag hovrar alltså, jag har hoverboots. Ja, men han ser ju mig slå. De kan ju till det. En uppe. Jajamän! Oj, jävlar vad jag blev vägd. Jävlar vad han blev vägd. Åh, jävlar vad han blev vägt. Jävlar vad han blev vägt! Chefen är inte skyddat. Vart är hon? Jajamän, han är on fire! Oj. Ska vi gå med bomben till... Vi kan inte gå. Ja, men gör det. Sista är här. Tänkte låta mig en kucka, men låta dig kucka i stället, Kalle. Ja. Han blev så lurad. Ner här. Ja, två till. Ramp. Han är nillo. Han är redan. Oj. Rötta. Hejdå. Med en pokman. Awesome.
He's going away. He's going away. Fan, det känns bra. Jag tror att det är en fake liksom. Ja. Hey, hey. Good work. Yeah, yeah. Ja, ta den du, Anke. Eller du har ju fan. Då tar jag den. Ta den, ta den. Jag tar en boosta kort. Nej. Ja, kör kort. Bra jobb. Ja då! Till och med. Knifen alltså. Jobbat, jobbat. Jag kör fan igenom alltså. Ja, det är rätt. Åh, oh, Kalle! Så rensar man en sajt förstår ni. Vatten. Död. En är Conne. Han är jättelåg. En är Heaven tror jag, Heaven. Sista kommer. Han är jättelåg. Jag har inte alls där. Jo. Trust alltså. Han trust. Jag har träffat honom åtminstone 5 gånger. Ja, jag har träffat honom 2 gånger när du sa att han var inte låg. Ja, du gjorde ingen skada på honom då ska jag berätta för dig. Sajterna. Heaven. Bomb ligger. Det är vilka jävla problem. Läck har Heaven. Ja, det hör jag faktiskt. Men inte Hell. Ingen har Hell. Det hör om han på den här. Det är ingenting att hoppa ner på i Hell. Han är helt. Eller djungel. Bra vig! Och bra läck. Ja, mycket bra läck. Mycket bra läck. Oh, han går en motsätta. Kommer du ha en CT också, Läck? Hör du omladdning? Nej, jag är målad. Vart är han? Side City. Ramp. Sight. Är du, vill vi retaka B om det är så? Han är ramp. Är du säker? Ja, jag är säker. Utöram. Det är inte så. Snart har inte tid att gå B så vänta. Jag plick, ja, exakt. Jävlar vad skotten satt där! Hallå eller? Jag tar upp den, så kan någon annan få den. Ta en till. Jag kommer smaka för dig. Den kan vara dålig alltså. Ja, ja. Mid. Går upp mot delpan. 15 sekunder. Han hinner typ inte alls. Lev. Ja, det är bara fly. Bak. In här. Not here. Nice. Jävlar. Nice! Ja! Bra bilda! En är lång! Vad är det? Jajamän! Va? Nej! Sista lång! I'm just too good alltså. Mannen! Inte ens en smoke framför er, ni kan inte ens träffa han alltså, what the fuck. Jag ska inte alltså. Vad var det där, Anka? Lång. Kuken.
tar ju den igen, men du. Ja, faktiskt. Bra! Ja! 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 Ja!